Det här, det här är en sån här rolig uppgift igen. Och Här ska vi då titta på en rätvinklig triangel där cosinus v är en halv. Och Jag ska bestämma vad sinus v är för just den här triangeln. Och Jag ska inte använda miniräknare, inte någon formelsamling eller något sånt. Där. Och Om vi börjar med cosinus här. Cosinus för en vinkel så är ju det här då, nu skriver jag närliggande katet delat med hypotenusa och det här ska vara lika med en halv så det betyder att den närliggande kateten är ett när hypotenusan är två eller om den närliggande kateten är 5 då är hypotenusan 10. Så hypotenusan är dubbelt så stor som den närliggande kateten. Det är det som det där förhållandet talar om. Och nu ska jag försöka rita och det här kommer jag att fallera väldigt stort på. Det är jag helt övertygad om. Och anledningen till det, det är att jag inte har en linjal eller någonting sånt där att, att ta till när jag är på min ritplatta och inget sånt här eh, rutnät eller sådär. Men vi sätter att det där är vinkeln V. Och så sen så låter vi den här sidan här. Vi låter den vara en bokstav och vi kan låta den vara vilken bokstav som helst. Jag låter den vara bokstaven X här. Då måste den där vara dubbelt så stor. Så den där, den där, den är 2 X. där. Och nu, eftersom att jag har en rätvinklig triangel, så kan jag räkna ut hur lång den här sidan är. Så jag skriver här Pythagoras Sats ger A i kvadrat plus B i kvadrat är lika med C i kvadrat. Och anledningen till att jag inte använder A, B och C är ju därför att de finns med i Pythagoras sats. Och det skulle gå. För att ett A och ett A i en formel betyder inte samma sak. Men det blir oftast lite klurigt då. Så därför valde jag X. Men vi räknar ut den här sidan och vi kan ju kalla den då för A. Så den här okända A plus den här sidan som är X är då lika med den där sidan i kvadrat som är 2x i kvadrat. Och nu då så får jag att a i kvadrat plus x i kvadrat är lika med och så sen utvecklar jag det här då 2 upphöjt till 2 det är 4 x upphöjt till 2 det är x upphöjt till 2 subtraherar x upphöjt till 2 på båda sidor så får jag att a upphöjt till 2 är lika med 4x upphöjt till 2 minus 1. Så det blir 3x upphöjt till 2. Och så sen så tar jag kvadratroten ur på båda sidor. Så då får jag att a är lika med kvadratroten ur. Hela det här, vi kan skriva det sådär. Nu finns det ju räkneregler för kvadratrötter. Och De här räknereglerna för kvadratrötter de säger följande. Att jag kan ta och ta kvadratroten ur var och en av faktorerna som finns inne i rotentecknet. Så a ett här är detsamma som roten ur 3 gånger kvadratroten ur x i kvadrat. Och kvadratroten ur x i kvadrat, ja, det är bara x. Så vi får att a är lika med kvadratroten ur 3 gånger x. Sådär. Då har vi kommit en bra bit på vägen här. Så det här a här, det är lika med kvadratroten ur 3 x. Sådär. Och nu så kan vi ta och bestämma vad sinus är. Det är för sinus vi skriver det var har vi plats? Vi plats? skriver det här. Sinus för en vinkel, det är ju detsamma som motstående katet genom hypotenusan. Sådär. och Jag skriver det med bokstäver så att jag inte ska blanda in fler okända. Men sinus V är alltså ingenting annat än förhållandet mellan den motstående kateten delat med hypotenusan. Så motstående katetens längd delat med hypotenusans längd. Så i vårt fall här då sinus för vinkeln V. Det är ju den motstående kateten och det är ju den här. Vi ska inte ändra vinkeln någonstans utan vi har vinkeln V här genom hela uppgiften. Så här då så har vi motstående katetens längd. Den är ju då kvadratroten ur 3 gånger x. Så vi skriver den. Kvadratroten ur 3 gånger x. Där x är något okänt tal. Sådär. Och så sen så har vi då hypotenusan. Och hypotenusan är ju här. Den är 2x lång. Så då skriver vi 2x så där. För vi visste ju bara att den var dubbelt så lång som den. Men inte hur lång. Och nu ser vi här att vi har faktorer. Kvadratroten är 3 gånger x där. Och här har vi 2 gånger x. Och det är så här att faktorer som finns i täljare och nämnare som är gemensamma för täljare och nämnare, de går att förenkla bort. Så det där xet och det xet går att förenkla bort. Och vi andas ut för nu kan vi faktiskt hitta vårt svar och vi ser redan här vårt svar. Så vi får att sinus för vinkeln V är lika med kvadratroten ur 3 genom 2. Så här har vi det exakta svaret. Och Just det här kvadratroten ur tre genom två tycker jag är ett väldigt vackert tal. Och Fråga mig inte varför, det är bara så jag tycker här. Svar eh, sinus för V är lika med kvadratroten ur tre genom två. Sådär, då är vi klara.